26-27 knop ungefär och nu är det full fart. Vi är på väg till Bohol Island och det är på andra sidan. Nu är det en jävla rulle här. Och det här är ju då det här lite billigare avdelningen när jag trappar upp. Och det blåser och dånar. Det är helt otroligt. Men det är ett äventyr. Det händer inte så mycket i jonken om man säger så. Att, det här är mycket båt där jag inte åkt på länge. Så har vi åkt 30 timmar från Manila och hit. Jävla kåglar, nu går det snabbt alltså. Dubbla V6-er. Jävla rullar på. Men det är Cebu Island ni ser där borta. Det är Cebu City. Cebu City är ganska stor. Där var jag med Ingo faktiskt för ett tag sedan. Det är mycket berg och grejer på Cebu Island.